I den här uppgiften så har han rätvinklig triangel. Och jag vet att den ena kateten är 7 cm kortare än den andra kateten. Och jag har hypotenusa 13 cm. Så jag börjar med att skriva ut hypotenusan 13 och alla mått här är i centimeter. Sådär. Och den ena kateten var då som sagt x lång. Jag vet inte hur lång den är, men den andra kateten, den är 7 cm kortare. Så alltså x minus 7, sådär. Och jag ska bestämma triangelns area. Och för att kunna räkna ut arean på den här triangeln så måste jag veta längderna på sidorna. Och det kan jag lösa med hjälp av Pythagoras sats som säger att längden på den ena kateten i kvadrat plus längden på den andra kateten som är x minus 7 i kvadrat är lika med hypotenusan som är 13 i kvadrat. Sådär, så nu löser jag ut den här parentesen så får jag x i kvadrat plus x i kvadrat minus 14 stycken x plus 49 och det här är lika med 13 i kvadrat. Sådär. Jag har två stycken x2-termer så jag skriver 2 x i kvadrat. Minus 14x. Sedan så tar jag och flyttar över 13 i kvadrat på andra sidan. Och då får jag då 49 minus 13 i kvadrat. Och det här är lika med minus 120. Lika med 0. Sådär. Jag dividerar samtliga termer med 2. Så får jag x i kvadrat. Minus 7 stycken x. Minus 60 är lika med 0. Och så löser jag med hjälp av PQ-formen. Så jag får att x är lika med 3,5 plus minus. 3,5 i kvadrat, det är 12,25. Så jag får 12,25 plus 60. 60 plus 12,25 är 72,25 så jag får att x är lika med 3,5 plus minus 72,25. Så x är lika med 3,5 plus minus och roten ur 72,25 är 8,5. Så x1 är lika med. Och här så skriver jag negativa x-värden orimliga. Det är ju helt klart orimligt att en längd på en triangel kan vara negativ. Så därför kommer det ena svaret när jag tar 3,5 minus 8,5. Det kommer att bli ett orimligt svar. Så jag har ett svar på x när jag har 3,5 plus 8,5. Det vill säga 12. Och om nu den ena sidan är 12. Så då kan jag skriva in 12 här istället. 12. Då måste den andra vara 12 minus 7. Och det är 5. Så då har jag mina mått på min triangel. För att räkna ut arean så måste jag ha längden multiplicerat med höjden dividerat med 2. Så area är lika med längden som var 12 multiplicerat med höjden som är 5 dividerat med 2. 12 dividerat med 2 är 6. 6 multiplicerat med 5 är lika med 30 centimeter 2. Så svar, arean är 30 kvadratcentimeter. Sådär.